Nu ser inga komma med kärring jävel. Nu är det fan, nu är det sargen. Aj! Aj, jag har hjärnblödning! Ja, vad fan ska du klara? Fan alltså. Ska vi däcka någonstans eller? Ja, jag gillar de här trejpen. Trejpen. Hej, pappi. Fan. Alltså sluta håll på. Det var igår. Varför? Ja men vadå igår? Alltså, vad är... Vad i helvete? Vad fan? Vad fuck om du inte sa det? Lita inte på han. Ah men så får jag alltså. Och du. Gå och dö. Gå och dö. Hon fick det. Jag hörde det. Jag hörde det. Nej din. Jo jag hörde det. Fitta, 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 du är en fitta, du är en fitta, du är en fitta. Hon, hon fick det, hon fick det igen! Hon fick sluta. Det! Hörru, din jävla smutsrosa! Jävla drive-by! Vad tycker du om det här, Annika? Du är sexigt. Och ser ut i sängen. Alltså, varför ser han fetare ut än vad? Hej, skitsexiga tatueringen kan jag inte önska min man hörde det. Ja, jag tycker det var bättre när du inte mindes honom. Fan! Liksom. Sarri och tyst nu din lilla jävla pissrotta innan jag sätter på din feta morsa. Ser vi ut som en jävla lallare eller? Hon säger det! Är det där skiten? Jag känner faktiskt, alltså jag hade så jävla kul på RP igår. Jag känner att RP kommer fan ändra mitt humör alltså. Det kommer vända humöret idag. En bra RP dag idag alltså. Jag känner det. Ej, bara, det här är så jävla sjukt alltså. Oh. Det är helt sinnes alltså. Du jävlar! Kör vi fläck! Ta det lugnt! Fläck! Oh, satan i helvete! Oh, jävla fläck! Oh, jävlar! Jag är bekämpad. Ja, men Perra är kvar i T-spawn som ett jävla ägg. Jag dör, det är ju en gubbe, hörde du väl? Du har ju stått och kollat in i väggen halva jävla runden. Åh, oh, du har planta, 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 planta! Reloada! Reloada! Vad siktar du på? Bra! Nu åker ni hem. Lilla kicksugare, Mårten, va? Lilla hora, mannen! Vad långsamma var, såg ni? Vi vet ju inte. Ja, förlåt. Aj, aj, aj! Aj, för helvete! Lugna dig nu, Nicole, för fan! Jävlar i hoppet, Nicole! Det gick det fan överstyr, alltså. Detsamma. Fortsätt träna. Ja, tack. Varför känns det som att kvinnor typ bara liksom så här? Ja. Tycker du sexig? Ja, jag är en liten hingst. vad är det nu? Nej, nej. Vadå? Vad är det för fel med det? En ja. Liten... Oh, okej, okay. Skulle någon annan säga det, då har du tyckt det var sexigt. Va? Den här under näsan på henne. Maja! Kolla, testa en gång till. Maja! Alltså, ordet håll käft, har du slagit dig någon gång? Ja, men vadå, jag försöker hjälpa till. Jag är bistående till ditt förhör, för helvete. Du kan väl för fan inte bistå när vi pratar om dig, fattar ja, du? Ja, men du har försökt om mig. Är du helt jävla rabiat i drömåriga helvete? Alltså, grejen, du håller ju på med annat. Du får ju hålla dig i... Du snackar ju en massa... Du får frågan vad han för fliskläder på sig när han vandrar på Manchilla. För frågan liksom... Har du läst på om ärendet ännu? Nej. Då är jag inte med. Kan jag lugna dig, annars blir jag fanta med stökigt här inne. Det blir jävla i det, kan jag säga. Jag drar in elementet i nacken på dig. Det är din fucking attityd alltså. Vet du vem jag är? Ska jag hämta min bror eller vad är det med? Vad gör du? Ge mig bara nyckeln. Jag är lite törst, jag ska ta hennes parking. Och det där var ju skönt. Då slapp man göra det själv. Så ja. Är det Klara? Hallå din friska penisförlängare. Hjälp, springa med Klara. Men alltså...
Vad fan kör du på honom för? Men sen kan han sa, din jävla skata. Hej, det så vad fan håller du på med? Yeah, this is a present for you. Yeah. Fan, är du dum i huvudet, eller? Merry Christmas. Oj, Merry Christmas. Så vad fan håller han på med, då? Merry Christmas. Merry Christmas. Jag kommer knocka skit nu, så väntar du bara tills jag kommer från den jävla tjejen, så kommer jag knulla dig, alltså, ditt jävla horbarn. Du kommer vara här med mig tills jag vet att de är säkert på en säker plats. Okej, okay, men jag kan tala om för dig att vi har spikmattor runt hela området. Hur tänker du att de ska försvinna? Ni tar bort dem. Jag kan flika in. Jag har ett svar på den frågan. Ni lyfter bort dem. Nej! Vad fan hände, Kenta? Ja, jag trillade av. Vad gör du? Jag kommer att knulla dig, fattar du? Men du lägger ju på. Det är inte jag som lägger på, det är du som lägger på din gubbsrut. Okej, okay, ja, jag lyssnar.